3415 eller 5316 eller 5331. Så ni ser här, diagrammet, dag 1, dag 2. Jag har skrivit här, men jag ska skriva dag 1. Sen dag 2 där. Det som är bra med Excel är att ni behöver inte skriva allting. Ni kan bara dra den. Ni kan välja de två och sen dra den. Så här är dag 7 för er redan. Okej. Vill ni göra den här som likadant som den andra? Den som finns i boken, så kan ni start där. Och sen tar ni den här till gul. Ni vill ha gul. Så, nu har vi gul där. Kan ni göra också till större, så har vi Ctrl F, så blir det fett stil. Vill ni göra som i boken, verkligen. Tar vi start där, så ser ni att det finns den här. Alla kantlinjer. Så det blir exakt lika som i boken. Vad säger den då? Tabellen visar morgontemperaturen i grader Celsius hos en sjuk patient under en vecka. Patient. Fyll i ett kalkylblad och rita ett lämpligt diagram. Den här är fortsätter för alla. Vi ska inte jämföra varje dag, så jag skulle vilja att vi gör den här med linjediagram. Rita. Nej, en fråga menade jag. Då tar vi linjediagram. Den här med sånt kanske. Så. Vill ni titta på annat så. Därför är det här är lite spännande kanske för andra. Den där är okej. Okay. Finns det mer? Ja, det finns några till. Det här är lite 3D. Vill ni göra något annat så ändra där. Ändra. Så den här kanske. Eller lite 3D. Så. Så. Där. Lite mer spännande. Det är upp till er. Okej? 34:15 är det här.